heter Jeanette Andersson och är ambassadör för Jamkoll Skåne. Och idag vill jag uppmärksamma er på att det är internationella danssyndromdagen, vilket också kallas för rockasockorna-dagen. Jag vill bara prata lite kort om att jag står verkligen upp för olikheter på alla sätt och vis. Alla är vi olika, vi är unika och det vill jag fira. Jag lever själv med psykisk ohälsa. Jag skulle inte vilja vara utan den, för utan den hade jag inte varit där jag är idag. Jag har varit i USA, jag har varit i Kanada, jag har varit många städer Sverige runt och träffat så många otroliga människor som arbetar och står upp för våra rättigheter som människor. Jag jobbar dagligen med människor som verkligen är otroliga på att arbeta för detta. Mina kollegor i Jamkoll Skåne, mina kollegor på Fontänhuset i Malmö. Ni är underbara allihopa och jag älskar er. Jag skulle inte vilja vara utan er. Så glöm inte det. Ni kan också stå upp för olikheter och fira detta. Detta blir en kort berättelse, eller berättelse, utan bara informera er om att olikheter finns. Och vi är inte stöta i samma form. Tack gode Gud för det. Gör som jag. Stå upp för olikheter och varandras rättigheter och rocka sockorna. Tack för mig.